Línuskipið Eivind hevur rent av Flesjarnar og stendur nu uppjá her og det ser inte dramatiskt ut. Men det ser ut som han är rent så negv, så grundiga av Flesjarnar att han stendur nog så trygt här. Det skiljer vi det lärnom. Men vi det var sport Eivind Jacobsen, vad han heldur, han är fyrrverandi skipari. Gånger heter att bjarga. Det råknar vi, alltså det ser ut som att skipet är stilt nog så väl på torsk, men jag har alltid inte att det ser så högfjälligt ut och att här borde då klara lätta och det viktiga till att han inte skäger, falska skäger. Hittar man sig alla skägen, han är player av att få kilo på. Ja. Och råknar vi till att jag har lärt och tjäna var så måste stå för en första när så gärna och det råknar vi till att lära oss så det gör inte så med fejl då innan så säga. Det är ju ganska vid träning att göra och sån att ha för igång vid en sån här räddningsoperation att man vet att så där man och så gör man inte. För runt och ner också. Ja, bara att man prövar så att gör man inte så huxar man sig för det är inte bättre. Så det som färdig har att det är runt kontroll till det han ständer väl och jag här och inte liksom halvor och så är det sommar så finns det lösning. Det hjälper väl lösning tar det inte så vant för illvägre som kunde ju avska. Ja, det borde vara till att finns vi men inte nämnt alltså men hata kunde se ut eller hata för att laga sig hampiligar väl. Det är vad det. Men det är man räknar vi det startar arbete. Det man räknar vi att det skulle göra nu till bäst simpelthen släppa ner alltså. Och så släppa en beding. Det kommer an på håller av det. Ja. Vi riskerar ju att håller så störst att man ska hålla längst. Så blir det stilla att jag och så vi gör. Nej, så man väl reparera arren eller? Ja, det måste vara det kvar och eventuellt läcker in och man tar luft och allt så är det som det har sagt man ska bygga i det på.